Jag har jobbat som tatuerare i Sigtuna i 10 år. Det som driver mig är konsten och att få träffa trevliga människor varje dag och göra det tycker det är roligt. Jag har inspirerats mycket av japansk konst. Framtiden ser väldigt ljus ut. Tatuering ökar mer och mer. Jag har ingen koll så länge folk tycker att jag gör bra jobb. Det bästa med Sigtuna är garanterat sommar. För alla människor, turister, vädret, vattnet, ligga på bryggan, äta en god keps. Ta det lugnt bara, njuta av sommar. Jag driver ett keperi med min vän Ludvig som vi öppnade här i år. Vi serverar keps och galett. Inspirerad från Frankrike. En blandning av Sigtunas egna lilla keperi.